Tjenare. Jag... Alltså jag är sugen på att öppna en chokladkalender nu på morgonen. Mest för att jag är sugen på en chokladbit. Då kör vi. Det blev en sån här gullig björn. De här är goda, för det är liksom så här typ mjölk. Eller jag vet inte vad det är. Men det är så vitt inuti. Det är dags att ha lite tomteverkstad här hemma. Vi ska slå in julklapparna. Jag har förvarat alla julklappar här inne i garderoben. Där vi har så här inslagspapper. Här är massa grejer. Och sen har jag också sparat så här lådor. För att kunna slå in grejerna. Nu har jag lagt fram alla grejerna, alla julklappar förutom Sebbe, så han får inte se dem. Men så... Thomas är framme. Ja, men jag kommer inte komma ihåg det. Vill du se? Du kommer inte komma ihåg det. Jag vill visa vad du köpte i mig. Ja. Ja, de här beställde hon själv. Tova tycker inte om överraskningar. Nej. Men Tova har pratat om att hon vill ha det, gör det inga. Mm. Så köpte hon dem, ska jag ta upp dem till mig kanske. Ja, jag köpte inte dem. Men... Eller jag köpte dem, men hon beställde dem. För att hon vill ha exakt de här. Ja. Som hon köpt. Och sen har Selma och Siri sagt att de ville köpa en parfym. Ja. Till sin mamma, så gjorde de också. Ja, min favoritparfym. Mm. Jag kom på nu när jag plockade fram alla grejer att vi har bara jättelite julklappspapper. Så jag kommer nog behöva köra och köpa mer. Nej, men du var rätt på det där. Det ja. Där, nej, andra håller på mycket smartare. Här är det smartare. Nej. Nu behöver vi mäta. Nej, men kolla. För om du har den så här och du klipper typ här, då kan du slå det hållet. Ja, jag yes, behöver inte använda på det hållet. Lika mycket papper i helgen. Det är sant. Så du kan klippa typ här. Om du först sätter en tejp här. Så att den i alla fall håller ihop sig. Men varför är den öppnades? För att jag skulle testa dem och se om de passade. Du skulle inte se ett om din julklapp. Nej, men sen var du får inte ta din julklapp. Har du ens fått? Har du fått många julklapp? Och sen, om du typ sätter, sätter du fast den där, så kan du så här rulla den. Om du gör så här. Okej! Okay. Sen är det också rätt att du sätter tejp på varje kant. Nu? Ja, nej, inte så. Alltså så som du satte det. Men du har ju fingret där. Nej, men alltså, på samma sätt som du satte det. Jag har på samma håll. Ja, det hade ju inte kunnat göra, då hade ju fingret där. Jag hade ju inte fingret där. Jag hade ju flyttat det om du började. Nej, inte så långt, nej. Nej, nej, nej. Den är fint ut. Jag vet inte vad jag har klippt av det. Nej, så du får vika in den kanten så. Jag kan göra denna sidan, så gör det andra. Det är lättare om du... Nej, men du får inte det här. Det är din julklapp, säger det. Det är din julklapp. Vill du använda vita? Nej, men då. Nej, inte det. Den var inte fin. Ful. Det är inte så fint så. Så utanför så att vi har... Vi har vit. Vi har student. Det där är inte sånt snarare. Nej. Du får vit. Men hallå! Det är inte din. Det är din. Det är din. Jag lovar att du ska få den, säger du. Okej. Okay. Så ska du ha smörja på runt hela. Ja. Så kanske så. Nej, Siri!
Nu kommer den hamna på baksidan. Det där är ovansidan? Ja, men den kommer ju hamna på baksidan. Varför det? Okej. Okej nu då? Eller vem ska dra den runt? Så. Du är ju jättebrusig. Vilken sånt jag vill göra? Alltså du bara... Okej, och sen rakt över. Och sen vänder man den då? Ja. Det går ju inte! Nej men, se, om du håller fast den där lite. Nej, nu, nej vänta, inte igen, inte igen. Jo! Ja, okej då, okej jag så då. Nej, du behöver inte klippa av dem. Du måste... du måste hitta den glansiga sidan. Du men vilken ord, det är samma sida, vad snackar du om? Nej, kolla. Den är ju lite glansig. Nej. Jo, den här är mer glansig, den här sidan. Så här måste du göra. Du måste hålla. Nej, det där vågar jag inte göra. Det kommer att skäras av med tummen. Testa på andra sidan. Vilken är glansiga sidan? Ja, bara vänliga sidan. Det går nog ändå. Nej, jag kommer att skära av mig tummen. Nej, det är inte... Sebastian, jag har gjort det där sedan jag var 2 år gammal. Jo. Jag tror du klarar det. Nej, jag skär av mig tummen då. Alltså. Och så får du skriva på den. Men alltså, du behöver... Den är ju jätteful! Du får ju vara med noga. Så... Ja, men det... Jag knycklar ihop hela jävla skiten. Alltså, jag fattar inte. Du ska inte knyckla, du ska vika. Vill du se? Ja, jag ska visa här. Tydligen så skrev man till Tora från vem det nu var, utan man skriver tydligen god jul eller något också. Här har ni paketen. Så där. Ska se. Den står till Tora från Seb. Och sen här är texten under snöret. Men hur skulle du kunna vara över snöret? Om du hade använt den lilla pennan så hade du kunnat skriva typ där det är en öppning. Det var ja, därför jag sa skriv ja, efter du satt i ja, papp eller snöret. Sådär. Nu är det dags för proffset. Ni får rata i kommentarerna 1-5 vad ni tyckte om mina jul... Julklappar. 1-5. Ja. Inte julklapparna. Jo, ni kan rata julklapparna också. Men inslag. Det var ju inte ens från mig, den andra ju. Den andra var ju från dem. Ja. Du vet vem den är ifrån. Men du kan skriva där god jul mamma från Semma City. Det är lite mörkt här, men det är väldigt mörkt idag. Så det får vi leva med. Vi ska köra julklappsspelet på kvällen med hela familjen liksom. Så jag bland annat köpt såna här, så jag tänker att den ska få bara så här slås in som den är. Så jag tror inte att... så jag vet inte, man kanske... Jag tror nog kanske inte riktigt man fattar vad det är när den är så här. Så det kan nog ändå vara bra. Och så här med julklappsspelet, alltså vi försöker alltid så här lura vad som är i. Så jag har lite lådor och sånt. Så allting kommer liksom vara i lite olika storlekar. Så det är bra att ha några små och några stora. Så jag viker den så här. Alltså det är så kul att slå in presenter. Det är det bästa med julklapparna. Hostar du macka? Ja, det gjorde jag ju. Ja, den blev färdig nu. Så här. Där, man kan ju inte gissa att det här är... Alltså... En fotmask. Ja. Det är lite dåligt där bak kan man ju tycka liksom. Nej. Det är inte likadant så att... Ja, okej. Okay. Du som är så bra på att slå in. Ja, ska vi ta isär den och så fixar jag den istället. Så. Jag blir arg att du är så duktig på sådana jävla pilliga grejer. Ja. Alltså jag tror nog jag så att jag typ... Oj, nu ringer mitt alarm. Jag tror nog att jag så här slår in grejerna så här först. Och sen dekorerar jag dem. Och så gör jag så med alla grejer som är till julklappsspelet. För att jag tror om jag nu ändå ska åka och köpa papper. Så tror jag nog att jag ska köpa en timme presentsnöre. Det här är också en sån här fotmask. Fast den här är exfolierande istället. Den ska ner här i lådan. Så vet man liksom inte riktigt vad
vad det här är för någonting. Selma, snälla ta inte sönder grejerna. Selma, sluta äta papper. Nej, men Selma, inte äta papper. Det är jättefarligt. Du får det i magen. Sluta nu. Du får hoppa ner. Du får inte vara med om du ska göra sådär. Så har vi ett så här fyrkantigt. Kepsen tänker jag få ligga i en stor låda. Och sen så vill man ju inte säga att den ska vingla omkring där inne. Så då har jag sparat sånt här papper som man kan lägga på sidorna. Så att det liksom inte rör sig en massa. Så har man liksom ingen aning om vad som är där i. Här tror jag inte att jag kan slå in med den där bruna sån här. För den här är så färgad. Så det kommer liksom, det kommer synas igenom. Jag tänkte att jag typ skulle köpa något kanske, ja men något lite mörkare papper. Så vi kan nog hålla koll på djuren. Ogjuren? Ja. Vad gör du? Så de inte håller på här, för jag ska köpa grejerna nu. Ska vi köpa grejer? Ja. Så jag får ta på mig byxor och så får det bli en liten snabb trip till Ikea för att köpa lite papper och snöre. Jag hittar inte exakt allt det jag vill ha. Alltså det var väldigt lite så här inslagsgrejer på Ikea detta året. Annars tycker jag alltid de brukar ha så himla mycket. Men jag köpte de här tre. Ett rött och vitt, ett så här lite stäng av blåshandet. Och ett sånt här brunt med lite mönster. Och sen så köpte jag den här så här rödvitt snöre. För jag kom på det, jag har så här gjutesnöre hemma. Så jag tänker jag kan använda det till det här röda pappret. Och sen det här röda vita till det bruna pappret. Och sen typ det vita till det här som är vitt och brunt. Så tror jag att det blir shitbra. Nu är alla paketen klara och ni ser lite här hur temat blev. Det blev det här bruna med lite rött inslag. Så ja, här har vi massa till julklappsspelet. Och sen här har vi julklappar till Heppe, Rogge, Seppe, Selma, Siri, Sigge, Signe. Men jag tyckte det blev jättefint. Väldigt juligt. Jag tänker på älskar inte... Så där, alla julklapparna. Så. Så ska jag sätta dem här så länge. Så att ingen kan ta dem. Mussan är på nu för jag ska börja laga Sebbes loklåda. Och sen så ska jag även börja förbereda lite inför julmaten som jag ska göra. Jag har hackat upp all potatis här till Janssonen. Det tar ju sin lilla tid. Men alltså jag har en hel vlogg. Jag behöver redigera så jag ska sätta mig och göra det nu. Redigera så mycket jag orkar. Sen om jag vill ta en paus så kan jag gå ut här och fixa lite med maten. Och sen återgå.
Och lite så här, hoppa lite fram och tillbaks. Vloggen måste bli klar i alla fall. Det hör inte med i receptet, men jag har i kapris. Jag ska typ så här mosa det lite för att få det så här lite salt eftersom jag inte har fisk i. Och så ska det koka upp. Alltså den här mössan. Men ni vet hur det är, fläkten funkar inte och jag vill inte ha matdoft i håret, så jag får det här. Men den här blandningen ska stå och dra i 15 minuter så att grädden verkligen tar smak av allting. Och sen ska jag sila bort alla så här stora bitar. Så under tiden den står så börjar jag förbereda svampen. Nu ska allt det här bara blandas ihop, så jag tar typ hälften, ja det blir bra, hälften av svampen här och sen resten här. Och så häller jag en del av grädden och löken så där. Samma sak här, så ska jag bara så här blanda ihop allting. Och den här är ju verkligen min favorit på mitt julbord, alltså den här Jansson, den blir så god. Jag har gjort den i så många år nu. Ska bara så här platta till den lite. Jag avslutar med ströbröd på toppen. Sen in i ugnen på 200 grader i typ 1,5 timme. Sebbes matlåda är färdig nu också. Så jag har gjort ris och sen så hade vi så pytte lite kebab. Isbergsallad. Blandade gurka med persilja och sen så är det leverbröd i påsarna. Det blev lite så här tvärtom med köttbullarna. Jag brukar alltid sätta in dem i ugnen innan och sen steka dem efteråt. Men eftersom jag som var inne så tänkte jag steka först och sätta in i ugnen sen. Nu tänkte jag steka prinskorvar. Jag ska ju göra egen inlagd sill som är vegetarisk. Och det gör jag på aubergine. Men jag tänkte jag ska inte göra själva, alltså, det den är inlagd i idag, utan jag tror jag gör det imorgon istället. Men jag tänkte förbereda auberginen så att den är färdig. Och sen att jag bara kan liksom blanda ihop. Jag ska göra typ såhär skärgårdssill. Så jag har köpt majonnäs, crème fraîche, jag har tonkaviar, jag ska ha dill i, citron. Och så ska jag blanda ihop det sen bara. Den här ska såhär kokas för att få såhär sillkonsistens. Nu bara jag hittar på själv här när jag gör mig på kinden. För jag kan inte hitta det där originalreceptet som jag gjort innan.
Men jag kör lite salt i. Jag tar ganska mycket för det ska efterlikna sill. Och sill är salt. Lite ättika för den här inlagda känslan. Så tar jag i auberginen. Så sätter jag den på högsta värme. Och så ska jag bara låta det här koka upp. Och så ska det bara flyga där lite. Och sen så tar jag bort det. De ska liksom inte bli så här jättemjuka, utan de ska bara så här bli lite mjuka, men fortfarande ha lite konsistens till sig, så att man får typ den här sillkonsistensen. Nu ska jag göra någonting som jag aldrig har gjort innan. Jag ska göra julgröt för att vi sen ska kunna göra ris alla matta. Så det här ska alltså koka på svag värme i 10 minuter innan man har i allt andra. Hur är det med lilla Sena? Är det spännande med maten? Är det mysigt med jul? Är du lilla jul, Selma? Sen så har jag kanelstänger här. Så i med 2 stycken. Och det här ska få puttra i 40 minuter. Alltså jag tycker inte om såhär julgröt. Jag äter aldrig det på julen, utan jag äter alltid ostkaka. Men Sebbe tycker om det jättemycket. Och jag ville testa att göra. Och sen ska jag göra ris alla matta. Så då blir det ju lite krädde i det också. Och det gör det lite godare. Och sen så har vi köpt sylt vi ska ha till. Jag kunde inte hitta någon saftsås, för annars så gillar jag saftsås. Men det blir säkert gott ändå. Så tänkte jag att vi ska ha det som en liten efterrätt. Nu måste jag sätta mig och redigera visningsbilden till vloggen jag har redigerat. Det är nämligen vloggen som jag ska upp imorgon. Så... det är lite så här, lite prio på det. Alltså jag har absolut ingen som helst aning om hur i helvete jag har hunnit allting som jag har gjort idag. Men jag har gjort det. Alltså det känns inte alls som att den här delen med att jag åkte och handlade julinslagningspapper och julklapparna. Det känns inte alls som att det var idag. Det känns som det var en annan dag. Och sen också att jag har hunnit redigera en hel jävla vlogg. Och gjort ett helt jävla julbord. Jag vet inte hur det här gick till. Det är så här full ADHD-mode. Visserligen är klockan 10 nu. Men ändå. Ska smaka av med lite socker. Jag hällde även i lite socker i den här lilla som jag hällde upp. Jag ville bara skölja så kornen liksom var färdig. Ska vi se. Det är osvarmt, jag borde inte äta. Men... skitsamma. Alltså jag gillar ju inte tomte julgröt. Men... så jag kunde säga... oh, vad gott! Men alltså det smakar gröt. Hej, kan du smaka på gröten när du har tid att säga om det smakar som ja. Det ska? Mm. Gröten var jättegod, Tova. Var den god? Den var jättegod. Okej, vad bra. Då lyckades jag. Det gjorde du verkligen. Nu blir det hudvårdsrutin för hela slanten. Och sen så ska jag gå och lägga mig så jag kan komma upp en bra tid imorgon. Men jag hoppas verkligen att ni har tyckt om dagens vlogg. Vi ses igen imorgon. Hejdå!